riksdagen. Och då går vi in på punkt 14-17, ärenden för debatt och avgöranden. Och här startar vi med skatteutskottets betänkande 18, inkomstskatt. Och första talare är Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Sverige har världens högsta skatter. Armand Duplantis är världsetta i stavhopp. Och Sverige är världsetta i att göra av med andras pengar. Vi är fantastiska på att ta av folk pengar som de har hårt förvärvat och jobbat ihop och dela ut sen relativt godtyckligt i stora delar. Det måste lönas att arbeta. Varför har vi annars ett samhälle? Av vilket skäl har staten rätt att beskatta folk mellan 50% och 70%? Under 60-, 70- och 80-talet försökte Socialdemokraterna förverkliga socialismen genom att införa en blandekonomi. Löntagarfonder, inskränkningar i äganderätten, skatter på mer än 100%, omfattade offentlig näringsverksamhet och kraftiga regleringar. Det blev ett gigantiskt misslyckande som man under 90-talet fick riva upp. Dåvarande finansminister Kjell-Olof Feldt var den första att bekräfta att det var ett misslyckande. Men ränderna går aldrig ur tigen. Istället började Socialdemokraterna försöka förverkliga sina socialistiska ideal genom bidragspolitik. Skatterna höjdes och bidragen höjdes än mer. Alla skulle få lika, oavsett om man jobbade eller inte. Mer än motsvarande 1 miljon människor helförsörjdes av bidrag 2006. Alla kände någon som var förtidspensionerad trots att det egentligen hade någon form av arbetsförmåga kvar. Vi moderater gjorde upp med bidrag Sverige till delar under regeringen Reinfeldt. Men under de senaste 7 åren så har regeringen Löfven i små steg byggt ut bidragssystemen. Föga förvånande ser vi hur bidragsberoendet och utanförskapen ökar, särskilt i utsatta områden. De ekonomiska drivkrafterna för arbete är avgörande betydelse för att fler ska arbeta. Det är också viktigt för att öka de totala resurserna till statsfinanserna. För låginkomsttagare lönar sig inte tillräckligt väl att gå från bidrag till arbete. Det får stora effekter på integrationen. Arbetslösheten är till exempel 4 gånger så stor för utrikesfödda som för inrikesfödda. Och en majoritet av utländskfödda kvinnor i arbetsför ålder arbetar inte. Fru talman, en majoritet av utlandsfödda kvinnor arbetar inte. Detta gör att skatten på låga inkomster kommer att behöva ner ytterligare för att vi ska klara integrationen genom att skapa drivkrafter för alla de utrikesfödda kvinnor som idag är fast i utanförskap att välja arbete. Fru talman, samtidigt bör en stor översyn göras av bidragen i en ny bidragsreform som uttas fram i god parlamentarisk anda. Det kan vara rimligt att nyanlända och personer utan medborgarskap idag har mer bidrag än våra pensionärer har i månaden i ett liv när man har jobbat och gått till jobbet under alla år. Kanske under 40 år. För att ska lönas arbeta måste naturligtvis skatten på arbete sänkas. Den är alldeles för hög. Tjänar man över brytpunkten så betalar man 52% i skatt. Det borde räcka i princip med kommunalskatt och punktskatter, anser jag. Dessutom ger den statliga skatten endast 3% intäkter för staten. 3%. 55 miljarder.
En skärpt arbetslinje skapar fler jobb samtidigt som säkerställer svenska folkets samlade skattepengar ofta går till välfärd och rättssystemet än till bidrag. Det vinner hela Sverige på. Genom att sänka skatter för den som arbetar stärks drivkraften att arbeta. Vi gör det för att det är rätt, det ökar sysselsättningen och vi gör det mer rättvist. Ansträngning ska löna sig. Möjligheten att stapla bidrag på varandra som barnbidrag, flerbarnstillägg, bostadstillägg och försörjningsstöd minskar kraftigt drivkraften för arbete. Särskilt hindrar detta kvinnor att komma i arbete eftersom drivkraften minskar i takt med antal barn. Arbete är en av de viktigaste verktygen för välstånd eftersom arbete skapar oberoende och självständighet för individen. Vi vill därför också ge regeringen uppdrag att utreda möjligheten att växla vissa bidrag. Till exempel flerbarnstillägg, bostadsbidrag mot skatteavdrag för att öka drivkraften för arbete. Befolkningen blir allt äldre och allt färre i arbetsför ålder måste försörja allt fler. Det kräver att fler arbetar längre men också de som arbetar fler timmar. Till exempel behöver många med utländsk härkomst komma i arbete för att bidra till pensioner och inte minst till sjukvården. De kommande åren förutses betydande pensionsavgångar både i offentliga sektorn och den privata sektorn. Samtidigt finns en stor efterfrågan på kompetenta och erfarna medarbetare. Om flera av dem som närmar sig pensionen kan förmås att arbeta längre så kommer bristen på arbetskraft på kort sikt att minska samtidigt som välfärdens finansiering stärks också på längre sikt. För att åstadkomma detta vill vi stärka ekonomiska drivkrafterna för att fler äldre ska arbeta längre. Det finns även ett par andra inkomstskattefrågor jag skulle vilja lyfta som vi moderater anser är viktiga. RUT-avdraget och RUT-reformen som togs fram under regeringen Reinfeldt. Det är en av de mest lyckade reformer som infördes. Tiotusentals jobb har blivit vita och tjänster som tidigare utförs av hushållen själva, alternativ på svarta marknaden, har blivit vita. De nya jobben har ofta gått till människor som tidigare har svag förankring på arbetsmarknaden, såsom utrikesfödda och unga kvinnor. Drygt hälften av de som driver företag i RUT-branschen är kvinnor. RUT-reformen har varit viktig för att underlätta livspusslet i allmänhet, men framför allt för de kvinnor som vill ut på arbetslivet och få avlastning för obetalt hemarbete. Forskningen visar att gifta kvinnor i hushåll köper 40-80 timmars RUT-tjänster och ökar sina inkomster proportionellt med avdragens storlek. På så sätt så ökar sysselsättningsgraden och stärker Sveriges ekonomi. För att underlätta människors vardag och för att få fler enkla jobb att växa fram i Sverige vill vi genomföra en ny omfattande RUT-reform. Äldre är bland de flitigaste omfattande av RUT-reformen, som använder RUT-avdraget frekvent. Utökade behov av hjälp i hemmet bör ge ett mer generöst RUT-avdrag. Att utveckla och bredda RUT-avdraget möjliggör för innovation och tillväxt i RUT-sektorn. Då var tiden slut, va? Eller får man prata längre? Jag tänker inte stoppa dig. Nej, då kör jag ett tag till. Kort till. Reseavdraget är också viktigt för att säkerställa för människor som ska åka till jobbet. Vi bor ju på lite olika ställen i Sverige. Den här nya utredningen som är lagd ska begränsa att de som under 3 mil enkel resa, som många har i Stockholmsregionen, ska inte få göra något avdrag alls. Och de som är upp till 80 kilometer då ska få ha det här avdraget, men inte mer. Och i stora delar av Norrland har ju folk 10 mil enkel resa till jobbet och än mer än så. Det här tycker vi inte är bra och vi hoppas att det inte blir genomfört.
Tack. Tack så mycket. Och nästa anförande går till Ann Oskarsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, Sveriges inkomstskatt är av särskilt stor betydelse då 2/3 av intäkterna till offentlig sektor kommer just ifrån inkomstbeskattning av anställda, företag och kapital. Sverige ska ta ut skatter för att öka och finansiera trygghet och välfärd. Men samtidigt måste Sverige även tänka på skatteområdet måste vara konkurrenskraftigt gentemot andra, mot omvärlden. Då vi är rätt beroende av export. Men beskattningen ska också vara transparent, begriplig, rättvis och stabil över tid. Detta för att vi ska kunna planera våra liv. Fru talman, idag gäller olika grundavdrag av inkomst och tjänst beroende på jobbskatteavdragen och vilken inkomst man har. Ett mer rättvist system vore ett platt grundavdrag som erhålls lika för alla löntagare och pensionärer, men som får störst effekt för de lägsta inkomsterna. Ett platt grundavdrag får en mer social funktion. Det kan ge ett incitament till människor som står långt ifrån arbetsmarknaden att gå ifrån att vara bidragsförsörjda till att vara självförsörjda. Fru talman, av de 300 000 pensionärer som kallas fattigpensionärer i Sverige är 2/3 kvinnor. Var sjätte pensionär uppbar garantipension. Det pensionssystem som vi har idag som innebär att hela livstidsinkomsten, det vill säga minst 40 intjänade år, ska vara pensionsgrundande. Inte som det var före 2002, med 30 intjänande år och de 15 bästa åren skulle ligga som bas för pensionen. Förändringen av pensionssystemets utformning har dessvärre varit förödande för kvinnor. Mycket på grund av att kvinnor redan har en lägre beskattningsbar livsinkomst på grund av lägre löner. Men också för att kvinnor föder barn och vårdar äldre när samhället inte räcker till. Vilket leder till ytterligare sänkt livsinkomst för kvinnor. Det är ett fundamentalt problem. Vi behöver att genomföra en översyn av pensionssystemet för att få rättvisa. Att lappa ihop på systemet hela tiden fungerar inte. Sambeskattningen avskattades 1971 för att kvinnor skulle bli självförsörjande och jämställda. Inget av dessa mål har vi sett uppfyllda. Och det nya pensionssystemet skapade en ny kvinnofälla. Hos oss som säger oss att vi var det mest jämställda landet i Europa är alltså 2/3 av fattigpensionärerna kvinnor. Herr talman. Den så kallade pensionärsskatten har egentligen kommit genom jobbskatteavdrag implementeras i flera steg för den arbetande befolkningen, men inte för pensionärer. Det ledde till att vanliga löntagare fick lägre skatt, ja, vilket är bra, men dessvärre fick pensionärer ingen skattelättnad. Det är principiella skäl inte rimligt att den som arbetat ett helt yrkesliv ska betala högre skatt än den person som arbetar sin första timme. Vår utgångspunkt är därför att pensionen betraktas som uppskjuten lön. Det finns ingen rimlig anledning att två olika skattesystem avseende inkomst av tjänst. Vi föreslår därför att begreppen inkomst av pension avskaffas. Pensionsinkomsten ska betraktas som inkomst av tjänst. I praktiken försvinner det då så kallade förhöjda grundavdraget och ersätts med befintliga jobbskatteavdrag. Fru talman, det tidigare systemet till sparande pensioner var kanske bristfälligt, men effekten av att avdraget för privat pensionssparare försvann 2016 gör att invånarna frågar sig om det är lönt att pensionsspara.
Om inte, då blir man mer beroende av offentliga ålderspensionssystemet som i dagsläget inte klarar att leverera tillräckligt höga pensioner. Sverigedemokraterna föreslår därför en förnyelse av för privat pensionssparande där man inte gör skatteavdrag vid själva insättningen och heller inte drabbas av reavinstbeskattning när man säljer fonder och aktier utan istället betalar en väldigt låg schablonskatt i enlighet med hur tjänstepensioner fungerar. Förslaget är denna att schablonsbeskattningen uppgår till 15% av föregående års statslåneränta, vilket är detsamma som gäller för tjänstepensioner och som för 2018 uppgick till bara 0,8%. Tillika beskatten på investeringssparkonton återställas till nivån som den var innan regeringens sista höjning. Det bör rimligtvis uppmuntras med förmånliga skattevillkor snarare än tvärtom. Jag ställer mig bakom reservation nummer 2. Tack för ordet. Det betyder att ni yrkar på reservation. Yrkar, ja. Tack för det. Tack så mycket. Och nästa talare är Alireza Akhondi, Centerpartiet. Varsågod. Fru talman. Skatterna är ett av de mest effektiva styrmedel vi har när det kommer till samhällsutvecklingen. Från Centerpartiets sida är vi klara över att vi styr det vi vill ha mer av respektive det vi vill ha mindre av med hjälp av skatterna. Det är av största vikt att vi väljer rätt, annars kan konsekvenserna bli stora både för den enskilde men också samhället i stort. Jag är väldigt stolt att Centerpartiet både i allianskontext men också i januari-samarbetet bidragit till att minska skattetrycket för de som skapar jobben men också för den enskilda personen. Värnskatten, avskaffandet av värnskatten, minskningen av skatten för människor med låga inkomster är väldigt tydliga exempel på Centerpartiets avtryck i skattepolitiken. Jag vill dock bemöta saker som min moderata riksdagskollega Kjell Jansson sa i den här talarstolen genom att antyda att vi i Sverige har någon typ av så att säga, fritt spelrum att vem som helst kan uppbära vilken typ av bidrag som helst. Det vill jag ta avstånd ifrån. Fru talman, jag vill fokusera det här anförandet på tre väldigt angelägna skatteproblem som bör adresseras angeläget snarast. Till exempel några av de skatteeffekter som uppstått i spåren av den pågående pandemihanteringen. Som jag nämnde inledningsvis är skatter ett viktigt styrmedel, men styr de fel blir de rättsosäkra och vi måste ha både modet och kraften att snabbt kunna korrigera. Låt mig ta ett konkret och brådskande och tydligt exempel på där coronapandemin har ställt till problem för gränspendlare ur ett skattehänseende. Nordiska gränspendlare som har jobbat hemifrån under coronapandemin kan tvingas betala skatt i två länder. Det är följden av att de nordiska finansministrarna inte går med på ett undantag från gällande skatteregel. Enligt nordiska skatteavtalet ska en gränspendlare betala skatt i det land där personen arbetar. Under coronapandemin har många pendlare på anmodan av sina arbetsgivare jobbat hemifrån, vilket innebär att pendlarna ska betala skatt i det land man bor för varje dag som arbetet sker hemifrån. I Öresundsregionen finns även ett särskilt skatteavtal.
Öresundsavtalet, som innebär att om hemarbetet pågår mer än 50% under en period på 3 månader gäller inte de vanliga reglerna, utan då ska skatten betalas i det land där man bor. Det betyder att de pendlare som berörs av detta måste deklarera och betala skatt både i bosättningslandet och i det landet där de jobbar. Och i vissa fall ska skattepengar skickas mellan länder, vilket leder till ökat merarbete för arbetstagaren, arbetsgivaren och myndigheterna. Tyvärr finns fler exempel på skatteproblem som uppstår för gränspendlarna. När problemen blev tydliga förra året kom svaret från finansministern att man inte avser vidta några åtgärder. Detta behöver såklart lösas här och nu för dem det berör. Men minst lika viktigt är det att lära och göra om inför framtiden. Fru talman! Vi har från Centerpartiets sida en reservation under punkt 3 i betänkandet, där vi konstaterar att grön skatteväxling är en strategisk metod att med höjda skatter på sådant som är dåligt för miljön för att minska utsläppen och för människors miljöpåverkan. Vi menar att en fortsatt grön skatteväxling inom transportsektorn bör utredas. Ett system som gör det möjligt för människor att leva och verka i hela landet. En sådan skattereform måste utformas i bred dialog med alla berörda. I det mån trafik ska beskattas måste man förhålla sig till att dagens skattebas, det fossila bränslet, kraftigt eroderar. Om och när den skattebasen ska ersättas med andra skattebaser måste dessa bland annat innebära en differentiering av beskattning av vägtrafik i städer och på land och glesbygd. Det handlar även om att beskattning måste tillåtas variera mellan olika tider och platser. Fru talman, ryckighet och osäkerhet ska vi alltid göra allt för att kunna undvika. När vi uppmärksammar att något upplevs som ryckigt och rent ut sagt felaktigt, då måste vi agera. För företagen är långsiktiga och transparenta skatteregler alltid prioriterat på skatteområdet. Sedan en dom i Högsta förvaltningsdomstolen 2017 är det inte längre tillåtet för styrelseledamöter att fakturera sina arvoden via bolag. Istället ska arvodet betalas ut som lön samtidigt som uppdragsgivaren ska betala arbetsgivaravgifter. 2009 genomfördes en lagändring som öppnade för att det under vissa omständigheter blev möjligt att fakturera styrelsearvoden via eget bolag. Sedan lagändringen har Skatteverket givit grönt ljus för styrelseproffs att skicka fakturer från eget bolag så länge de har minst 3 uppdrag och inte är delägare i bolagen. Vi var pådrivande i lagförändringen eftersom det breddade möjligheten för företag att kunna rekrytera kompetenta externa ledamöter, och reformer har fungerat mycket väl och varit värdefull ända tills nyligen. Vi har sedan 2017 drivit att lagen måste göras om nu när Högsta förvaltningsdomstolen underkänt Skatteverkets tolkning. Speciellt mindre företag, även tillväxtbolag, företag utanför städerna, på landsbygden med mindre ekonomiska resurser riskerar att drabbas extra hårt. Tack så jättemycket, fru talman, för ordet. Tack så mycket. På anförandet har Kjell Jansson, Moderaterna, begärt replik. Fru talman, jag missade ju att yrka bifall till Moderaternas reservation, därför jag begärde ord. Jag hade ingen replik till Centerpartiet, utan bifall till Moderaternas reservationer på inkomstskatt. Tack. Och det är reservation nummer? Samtliga reservationer vi har under inkomstskatter. Vi har en överenskommelse med gruppledarna att man yrkar på en reservation i varje betänkande.
Så att jag uppmanar ledamöten att välja en. Jag får återkomma. Tack för det. Då antar jag att vi återgår till talarlistan och nästa talare är Tony Haddou, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack fru talman. Jag får inleda med att jag blir lite provocerad i inledningen till den här debatten, och det var ju Moderaternas tal där man får ur sig om att det delas ut skattepengar godtyckligt. Ja, det kan man väl säga till vårdpersonalen som just nu krigar i fronten mot pandemin. Man kan säga det till skolpersonalen som möter nedskärningar att det är godtyckliga verksamheter, och man kan säga det till den cancersjuka som behöver vård och omsorg. Gud vad godtyckligt när vi delar ut de här skattepengarna. Och det säger väl lite om Moderaternas syn på samhället. Fru talman, jag vill också säga att det är ju alltid inspirerande att komma upp efter Centerpartiet här i kammaren. För vid det här laget vet vi ändå vad som inte har fungerat. Alltså den nyliberala politik som urholkat välfärden. Inte minst genom stora skattesänkningar, genom privatiseringar, genom timanställningar och otrygga jobb, som i längden också försvårat våra förutsättningar att möta en kris. Och för varje år som går blir Sverige mer och mer ojämlikt. Och det är trots allt kärnan i den nyliberala ekonomiska politiken som gör att så många halkar efter. Och tittar vi på inkomsterna som debatten handlar om idag, så är Sverige ett av de länder där inkomstskillnaderna har ökat snabbast i OECD. LO släppte nyligen sin årliga granskning av inkomsterna för samhällets maktelit. Och förutom en dyster bild så ger den en fingervisning på hur ojämlikheten i inkomster ser ut. Hur värdet av vanliga löntagares arbete hamnar i ett fåtal fickor. Och hur pengar koncentreras till dem som har mest och lämnar väldigt många människor efter. Ett exempel är att den genomsnittliga inkomsten för en vd på ett svenskt storföretag motsvarar över 60 industriarbetarlöner. Att upprätthålla de här klassklyftorna kan ju inte vara något alternativ. För tittar vi tillbaka till 1980, då Sverige var mycket jämlikare än idag, hade vd 9 industriarbetarlöner. Men så kanske man tänker att det här måste man ju rätta till. De ekonomiska klyftorna är för stora för ett hållbart samhälle. Och inkomstskillnaderna är för stora mellan kvinnor och män, mellan rika och fattiga, mellan sjuka och arbetande och mellan stad och land. Men istället för att rätta till det här, ja, då passar ju regeringen på att slopa värnskatten. Pengar som framförallt går till rika män. Och det här var ju det som Centern var så stolt över här i talarstolen. För att sedan också sänka skatten ytterligare under en pandemi med 30 miljarder istället för stora offentliga investeringar eller utjämna de ekonomiska klyftorna, det är ju helt ofattbart. Men det är ju trots allt många gånger nyliberalismens logik. Att de med lägre inkomster ska ha lägre lön för att jobba mer och de rika ska ha lägre skatter för att jobba mer. Piska till arbetarklassen, morot till gräddhyllan, inte särskilt nytt. Och det är en vansinnig utveckling med tanke på vilka som bär upp hela samhället. Det handlar om 9 av 10 arbetaryrken som har arbetat på sin ordinarie arbetsplats under pandemin. För att arbetare bara kan utföra dessa på plats. Och det är många gånger just de som möter nedskärningar. En snål bemanning på arbetsplatsen, eftersatt arbetsmiljö och otrygga anställningar. Och det är framförallt kvinnliga arbetare som har betalat ett högt pris under pandemin, både ekonomiskt och arbetsmiljömässigt. Och det är inte bara en vansinnig utveckling, det är en väldigt cynisk utveckling. Inte minst eftersom att de skattesänkningarna nyliberaler i den här kammaren eftersträvar har prövats i decennier utan positiva effekter. Utan idag går det att dra slutsatsen av att skattesänkningar endast lett till kraftigt ökade inkomstskillnader där främst den rikaste procenten drar ifrån och arbetarna är kvar och bär upp samhället.
Och jag menar, om det nu vore så att skattesänkningar för de rikaste skapar jobb som motiveras varje gång, vilket vi också har prövat under hela min livstid, varför översvämmas vi inte av fler arbetstillfällen? Och många av de som blivit arbetslösa tillhör ju de med låga löner, timanställningar, otrygga jobb. Hur fixas skattesänkningar för de rika deras tillvaro? För det är exakt de här stora skattesänkningarna som lett till nedskärningar i välfärden och också försämrat våra förutsättningar att möta en kris. Och därför behövs, mer än aldrig förr, en skatteomläggning som gynnar arbetare, vanligt folk, som rustar upp välfärden och vårt gemensamma och som utjämnar de ekonomiska klyftorna. Och för att uppnå det måste skattesänkningar för de rika ställas åt sidan och börja rätta till alla systemfel vi har. Det är också dags att vi rättar till slopandet av värnskatten och inför en extra välfärdsskatt på höga inkomster så att vi säkrar välfärdens långsiktiga finansiering. Det är också dags att vi återinför en skattereduktion på fackföreningsavgifter så att vi kan sänka kostnaden för fackligt medlemskap och möjliggöra att fler går med i facket. För att vi vet att det som också skapar ökade och rättvisa inkomster för arbetare är att vi går samman och kräver det, och då måste det också i högre grad möjliggöras. Slutligen måste skattesänkarnas tid vara förbi så att vi kan säga nej till all nedskärningspolitik oavsett om det är inom vården eller på barnens förskola. Nedskärningar får aldrig vara ett alternativ, utan tvärtom. Vi behöver rusta upp samhället med kraftfulla offentliga investeringar på alla fronter. Bifall till reservation 14. Tack. Tack för det. Och jag tror att, ja, precis. Då har Alireza Akhondi, Centerpartiet, begärt replik. Varsågod. Varsågod. Får jag börja där? Du får gärna börja. Fru talman, jag vill börja med att yrka formellt bifall på reservation 3 om det inte framgick av mitt anförande. Tack. När jag hörde Tony Haddous anförande så tänkte jag oj. Och så började jag bli väldigt, väldigt fundersam. Det var väldigt många överord. Skattesänkningar för de allra rikaste, cyniskt, nyliberaler, nedskärningspolitik. Och då blev jag ju väldigt konfunderad. Var kommer den här verklighetsbeskrivningen ifrån? För det här stämmer ju inte. Finns det verkligen belägg för alla de påståenden som Tony Haddou kommer med? Vi har ju då, jag började med att säga att jag är fantastiskt stolt över att Centerpartiet har varit väldigt bidragande till att vi har sänkt skatten för hårt arbetande människor som tillsammans är med och bygger Sverige starkt. Vi har tillfört historiska resurser till svensk välfärd. För mig är det obegripligt att Tony Haddou och Vänsterpartiet inte ser den verklighet som vi alla andra ser. Och jag undrar på riktigt, vad är Vänsterpartiets lösningar på de samhällsproblem som vi ser? Vill Tony Haddou och Vänsterpartiet verkligen höja skatt för de hårt arbetande sjuksköterskor, undersköterskor, läkare, alla som står i frontlinjen och bekämpar pandemin? Är det verkligen det som Vänsterpartiet tycker är lösningen på de utmaningar vi har i Sverige idag? Tack, fru talman. Tack så mycket. Tony Haddou, Vänsterpartiet, varsågod. Tack, fru talman. Jag kan inleda med där Alireza slutar, för han gör ju en inte bara felaktig beskrivning av mitt anförande, liksom att, utan den är väldigt medveten. Vill han höja skatten för alla som jobbar inom vården och så vidare? Nej, men det stämmer inte om man lyssnade på mitt anförande. Jag vill också tillägga att de växande klyftorna är ett av våra största samhällsproblem. Det är också där jag kritiserar Centerpartiet. Vad vi vill göra, det är ju framförallt gå in med offentliga stora investeringar för att rusta upp samhället, inte minst efter en pandemi.
Tittar vi på senaste budgeten, ja, då la vi 70 miljarder mer än den här regeringen. Så jag förstår att du är stolt över ditt arbete. Men vi ser ju välfärdsåtagandet och det långsiktiga mycket mer allvarligt än vad Centerpartiet gör. För ni går ju också fram med nedskärningar. Vi vet ju att det pågår nedskärningar runt om i landet och landets kommuner också. Jag vet inte om Alireza har varit inom skolvärlden senaste tiden. Det finns skolor med nedskärningar där man drar ner personal och så vidare. Sen måste jag också säga när det kommer till inkomster och värnskatten är väl en motfråga då till Alireza. Ja, om en vd får 2 miljoner extra i fickan på grund av er skattesänkning, den skatten du var så stolt över och tog bort. Vart gynnar den samhället? Att vdn får 2 miljoner extra. Låt säga då, troligtvis den manliga vdn då får detta. Det gynnar inte samhället överhuvudtaget. Och det är ju det här vi kritiserar. Och vi vill ju också tillägga en extra välfärdsskatt. Och det handlar om de höga inkomsterna. Vi tycker inte bara att det är värt besväret att beskatta rika. Vi anser att det är nödvändigt. Det är ju det ni inte gör. Så det är det som skiljer oss åt. Tack. Tack så mycket och jag vill påminna ledamoten om att vi pratar genom talmannen, inte du och inte ni. Då går ordet till Alireza Akhondi, Centerpartiet. Varsågod. Tack fru talman och tack Tony Haddou för din fråga. Jag önskar verkligen att det fanns mera tid så jag kunde hålla en grundkurs i nationalekonomi. Om hur ekonomiska teorier samspelar med samhällsutvecklingen i stort. Om Tony Haddou känner till Lafferkurvan så finns det ju då väldigt tydliga ekonomiska belägg för att värnskatten direkt var skadlig för samhällsutvecklingen och att staten de facto fick in mindre skattemedel som kan gå till välfärden och till satsningar för de människor som Tony Haddou och Vänsterpartiet säger sig starkt värna för och liksom verkligen brinner för. Men Tony Haddou och Vänsterpartiet undviker ju skickligt att svara på frågan. Varför vill ni höja skatten? Varför röstade ni emot skattesänkningen för de allra lägsta inkomsterna? Varför röstade ni emot att vi ska kunna se till att vi har fler sjuksköterskor, fler läkare som kan stå där i frontlinjen och bekämpa pandemin? Att liksom dölja det i teoretiska beräkningar om en vd som får helt plötsligt 2 miljoner mer för att vi tog bort värnskatten som rör inkomster över 56 000. Det är för mig ganska obegripligt. Och Tony Haddou, vi ser också klyftorna i samhället men man löser inte de här klyftorna genom att skapa nya problem och se till att staten får in mindre i skattemedel. Jag stannar där, fru talman. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Tony Haddou, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vet inte om det var en klapp på huvudet jag fick precis som att gå en grundkurs med Alireza Akhondi. Den grundkursen kommer tyvärr innehålla hur man slår sönder arbetsrätten för alla de som står i frontlinjen mot en pandemi. Så jag tror att Centerpartiet och deras nyliberalism är nog de sista som ska ge en grundkurs till en vänsterpartist i ekonomi. Det finns också tydliga ekonomiska belägg på exakt det motsatta som Alireza Akhondi lyfte här. Sen tror jag att det blir väldigt svårt med den här debatten när vi faktiskt är för sänkt skatt för låg- och medelinkomsttagare. Så jag vet faktiskt inte var du får dina uppgifter ifrån utan du får nog kika igen på hur vi på vår skattepolitik. För jag tror inte vi kommer särskilt mycket längre när vi får sådana här påståenden till oss. Tack så mycket. Tack så mycket och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa anförande hålls av Hampus Hagman, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. De flesta av oss vet nog hur mycket vi betalar för vår bostad varje månad.
De flesta av oss har någorlunda koll på vad telefonen kostar, vad vi betalar för att ha internet hemma och vad andra räkningar brukar kosta. Men det finns undersökningar som visar att de flesta av oss inte vet hur stor vår största utgift är. Vår största utgift är den skatt vi betalar varje månad. Kristdemokraterna tycker att skattetrycket måste synliggöras. Offentliga arbetsgivare måste visa vägen genom att tydligare redovisa samtliga skatter och avgifter på lönebeskedet. Det är inte mer än rätt gentemot medborgarna, alla de som är de egentliga ägarna till pengarna. Vi måste belysa och informera om hur vårt samhällssystem fungerar och vilka fundament det vilar på. Fru talman, vi kristdemokrater arbetar för att skattetrycket i Sverige ska minska. Sänkta skatter är ett mål i sig. Det är ett mål att människor får behålla så mycket som möjligt av de pengar de själva har tjänat ihop. Och att sänka just inkomstskatterna är särskilt viktigt. Är det någonting som är viktigt för Sverige och svensk välfärd så är det att fler människor arbetar fler timmar. Skattesänkningar som leder till att fler människor arbetar mer leder också till att kommunernas ekonomi stärks långsiktigt. Det som är mest betydelsefullt för att kommuner och regioner ska kunna upprätthålla och utveckla välfärden är att skatteunderlaget utvecklas positivt. Under Kristdemokraternas och Alliansens tid vid regeringsmakten stärktes välfärden. Det syns bland annat på hur skattekraften, det vill säga skatteunderlaget per invånare, utvecklades under den här tiden. Under de 8 åren som Alliansen styrde växte skattekraften från 162 600 kronor till 185 800 kronor, räknat i 2014 års fasta priser. Det är en ökning på 12%, en långsiktig förstärkning av kommunernas skatteintäkter och möjligheter att utveckla välfärden. Sänkta skatter på arbete ger möjlighet att utveckla välfärden. Den politik som fördes av Kristdemokraterna och Alliansen i regeringsställning innebar att resurserna till skola, sjukvård och omsorg ökade med mer än 100 miljarder kronor i fasta priser. Resurserna ökade per invånare, per elev, per slutenvårdspatient. Antalet läkare, barnmorskor och sjuksköterskor per invånare ökade. Resurserna till skolan ökade per elev i alla skolformer. Återigen i fasta priser. Att öka tillväxten genom sänkta skatter och förbättrade förutsättningar för företag lönar sig för alla. Fru talman, trots ett relativt stort bostadsbyggande under några år så har trösklarna in på bostadsmarknaden blivit väldigt höga. Det senaste året har bostadspriserna ökat rejält. Hemma i Göteborg, där jag kommer ifrån, har priserna på bostadsrätter det senaste året ökat med nästan 6%. Priserna på småhus har samtidigt ökat med över 15% på ett år. Och i takt med att prisutvecklingen ökar så ökar också behovet av en rejäl kontantinsats. För att hjälpa fler att ha råd att köpa den första bostaden vill Kristdemokraterna införa ett skattesubventionerat bosparande för unga mellan 18 och 34 år. Det här skatteavdraget ska göras de första 60 månaderna. Och i vår modell ska alla unga få detta automatiskt. Men det ska givetvis vara möjligt att lämna systemet för den som vill. Tillsammans med ett startlån för förstagångsköpare som innebär att staten bistår genom att låna ut en del av kontantinsatsen kan fler få möjlighet att köpa sin första bostad. I vintras tillsatte regeringen en utredning om just startlån. Det välkomnar vi. Nu behövs det också en utredning om förmånligt bosparande för unga. Fru talman, vi kristdemokrater har flera olika reservationer i dagens betänkande och jag står givetvis bakom dem alla.
Men jag vill särskilt lyfta och yrka bifall till reservation 27 som handlar om gåvor till ideell verksamhet. Vi vill ha ett starkt, livskraftigt och självständigt civilsamhälle. Och därför har vi också arbetat för och infört ett gåvoskatteavdrag. Det innebär i praktiken en skattelättnad för den som ger gåvor till sociala ändamål och forskning. Genom gåvoskatteavdraget stärks organisationer som Stadsmissionen och Räddningsmissionen, Hjärt- och lungfonden och Cancerfonden. Vi införde detta första gången 2012, men tyvärr togs gåvoskatteavdraget bort av den rödgröna regeringen under den förra mandatperioden. Det var ett mycket hårt slag mot civilsamhällets organisationer. Och vi kristdemokrater kämpade därför hårt för att återinföra det. Och det lyckades vi med när den kristdemokratiska och moderata budgeten antogs i början av den här mandatperioden. Sedan sommaren 2019 är gåvoskatteavdraget återigen tillbaka. Men vi är inte nöjda. Gåvoskatteavdraget behöver byggas ut kraftigt. Taket måste höjas så att fler kan ge betydligt större gåvor. Fler typer av organisationer måste omfattas. Den undre beloppsgränsen för varje enskild gåva måste sänkas och administrationen behöver förenklas för de berörda organisationerna. Gåvoskatteavdraget är inget konstigt. Nästan alla Europas länder har någon typ av skatteavdrag eller reduktion för gåvor. Men den mest intressanta förebilden för oss är förmodligen vårt grannland Norge. Där infördes avdraget 1999 och i början var det precis som här, ganska blygsamt och omfattade bara några få typer av organisationer. Men sen kom det att utvecklas och idag omfattas över 600 organisationer. Det är organisationer som arbetar med omsorg, mänskliga rättigheter, kultur, miljö, natur och djurskydd. 1999 var kristdemokraten Kjell Magne Bondevik statsminister i Norge och sedan dess har Norge haft regeringar både till höger och vänster med statsministrar som Erna Solberg och Jens Stoltenberg. Olika regeringar med olika politik på många områden, men alla har utvecklat gåvoskatteavdraget. Fru talman, det norska exemplet borde vara förebild för oss i Sverige. Tack för ordet. Tack så mycket. Och nästa talare är Gulan Avci, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Eftersom att debattreglerna inte tillåter oss som inte hållit våra huvudanföranden att kunna ta repliker så tänkte jag passa på att kommentera kollegan och ledamoten Kjell Janssons tidigare inlägg. Jag håller fullständigt med om att integrationspolitiken så som den har förts i decennier har varit förödande för inte minst utrikesfödda personers möjlighet att komma i arbete och egen försörjning. Jag håller med om att den så kallade arbetslinjen som har drivits under ett antal år inte sänkt trösklarna för just personer med utrikesfödd bakgrund att komma i arbete och egen försörjning. Och vi behöver på allvar ta tag i integrationsmisslyckandena och från grunden anlägga en tydlig integrationspolitik så vi kan skapa möjlighet för alla människor oavsett var vi ursprungligen kommer ifrån. Att ge samma förutsättningar att komma i arbete och egen försörjning. Därför att det är den bästa vägen till frihet. Men jag vänder mig emot den typen av argumentation som ställer grupper mot varandra. Jag vänder mig kraftigt emot när man ställer utrikesfödda personer med svenska pensionärers dåliga pensioner. Så löser vi inte problem, Kjell Jansson. Så kan vi inte tänka om vi på allvar ska anta utmaningarna med att komma till bukt med de misslyckandena som har tillåts att drivas under decennier. Och nu, fru talman, tänkte jag återgå till det som jag hade tänkt att tala om. För det är också viktigt. Inte minst alla de viktiga satsningar som har gjorts under detta fasansfulla år med pandemi. Och vi liberaler har tillsammans med regeringen och Centerpartiet presenterat otaliga krispaket för att säkerställa att företag räddas från konkurser och att vi skyddar jobb i ett akut läge.
Vi har med jämna mellanrum förstärkt stimulanspaketen med regelförenklingar, kraftigt sänkta arbetsgivaravgifter, direktstöd, investeringsstöd med mera. Ja, och listan kan göra väldigt långt på alla åtgärder som har vidtagits. Men en sak har vi liberaler inte gjort. Vi har varken varit passiva eller ansvarslösa under krisen. Vi har tvärtom tagit ansvar för Sverige i en av de mest utsatta lägena vi befunnit oss i sedan demokratins införande. Och ska vi kunna underlätta återstarten av ekonomin och värna konkurrenskraften när den akuta fasen är över, så behöver betydligt mer göras. För oss liberaler är det en självklarhet att utgå från företagen när vi ska återstarta ekonomin, eftersom att det är företagen som är grunden för välfärden och viktiga jobbskapare. Jag vet att Vänsterpartiet inte håller med mig, och det har ledamoten Tony Haddad gjort väldigt klart och tydligt uttryck för i sitt inledningsanförande. Tvärtom så är de besatta av att bedriva häxjakt mot företag och svartmåla dem som giriga riskkapitalister. Det är förstås väldigt sorgligt att svartmåla de viktiga välfärdsskapande aktörer då många företag bokstavligen just nu går på knäna och blöder. Jag är stolt över att Liberalerna i budgetförhandlingar med regeringen fått igenom skattelättnader för experter, forskare, andra viktiga nyckelpersoner från andra länder för att kunna komma till Sverige genom att expertskatten nu har förlängts från 3 till 5 år. Och jag har noterat i betänkandet också att det finns ett antal yrkanden som just handlar om expertskatten. Men det är inte bara expertskatten som har förlängts. Det har skett i kombination av sänkt bolagsskatt med ett nytt avdrag för investeringar, nya bestämmelser om avdrag för koncernbidragsspärrade underskott av bidrag för näringslivet. Det har också genomförts. Vi har bidragit till att utvidga FoU-avdraget med en rejäl sänkning av arbetsgivaravgifterna. Reglerna för beskattning av personaloptioner ska reformeras och utvidgas så att unga företag med tillväxtambitioner som både vill attrahera och behålla nyckelpersoner i sina bolag ska ges den möjligheten, och att svenska regler ska bli konkurrenskraftiga internationellt. Och detta förslag kommer att träda i kraft 1 januari 2022. Alla dessa förändringar sammantaget kommer att stärka svenska företags attraktionskraft genom att de ges möjlighet att konkurrera på lika villkor på den globala marknaden. Därför att vi får inte glömma den globala marknaden. Den är otroligt viktig för oss som ett litet och exportberoende land, där vi också har stor del av vår verksamhet i handel med andra länder. Samtidigt är det också viktigt att komma ihåg att svensk arbetsmarknad kommer på det stora hela bli mer attraktiv för människor från andra länder att vilja komma hit och bidra med sina kompetenser och sina kunskaper. Det är ett viktigt besked till svensk näringsliv och företagen, därför att de förändringar som både har gjorts och görs i närtid är en otroligt stark seger för ett starkare företagsklimat i Sverige. Fru talman, jag vill avsluta mitt anförande med att säga några ord om den skattereform som vi inom januaripartierna har kommit överens om ska genomföras denna mandatperiod. Och jag tycker det är lika bra att vara ärlig. Det kommer inte bli någon skattereform denna mandatperiod. Och det beror på två saker, men inte för att Liberalerna inte har velat det eller haft det som en ambition. Därför att vi har ett skattesystem idag som har 30 år på nacken, som är dysfunktionell, knappt förståbar för många vanliga människor. Och det är ett lapptäcke som vi bara har liksom lagt till saker och tagit bort. Och det funkar inte långsiktigt för att ha ett starkt och gediget och robust skattesystem. Men pandemin har kommit i vägen. Vi har det senaste året behövt lägga all vår kraft och tid för att hantera den här krisen. Och det andra är, det är att vi inte tror heller, faktiskt nu när 2 år har passerat, att det går att göra en sån gedigen skattereform som bara har stöd av 4 partier i Sveriges riksdag. Vi tror att det krävs en bredare samsyn kring den nya skattereformen, som förhoppningsvis ska bära 30 år till framåt i tiden.
Och det förutsätter att fler partier än bara vi, Centern och regeringspartierna sätter oss vid ett förhandlingsbord. Det förutsätter att riksdagens två största partier också kommer överens. Socialdemokraterna och Moderaterna. Och därför vore det ansvarslöst att hasta igenom en reform som är otroligt viktig för Sveriges framtida tillväxtpotential. Och det har ju också under senaste året kommit ett antal olika rapporter med förslag kring hur man ska kunna genomföra en ny skattereform. Och vissa förslag är bra och jag tycker det är viktigt att man tar inspiration från inte minst ESO-rapporterna. Men det finns ett förslag som kommer från tankesmedjan Tiden. Det är en så kallad skuggbudget. Och den kan jag lova att vi liberaler inte kommer att ta någon inspiration ifrån. För är det två saker som vi kan ge besked om här och nu, så är det att vi inte kommer bidra till att man inför den gamla fastighetsskatten. Eller att man gör förändringar i skattesystemet som innebär att vi går tillbaks till en ordning där vi återigen får världens högsta marginalskatter på arbetsinkomster. Det är inte bra för Sverige, varken ur ett konkurrensperspektiv eller för att stimulera arbetslinjen och få fler människor att gå från bidrag till arbete. Så att det kommer vara en viktig fråga för alla oss partier att behöva hantera under nästa mandatperiod. Och det är klart att vi har påbörjat ett antal viktiga steg i rätt riktning. Men att stå här och säga att vi under resterande tiden av den här mandatperioden skulle baxa igenom en skattereform som inte ens har majoritet i Sveriges riksdag och som inte fler än fyra partier står bakom, det vore faktiskt ansvarslöst i den svåra ekonomiska kris som Sverige befinner sig i. Och med detta, fru talman, så vill jag givetvis stå bakom alla våra reservationer. Men för att vinna tid i voteringen senare så yrkar jag bifall på reservation 31. Tack så mycket. Tack för det. Och nästa talare är Sultan Kayhan, Socialdemokraterna. Varsågod. Talman. Den svenska drömmen. Under 80-talet då jag föddes kunde Medelsvenssons livsmål lite skämtsamt sammanfattas med tre ord. Villa, Volvo, Vove. Tre korta ord som ytterst var mått på den materiella nivå av levnadsstandard som utlovade lycka och framgång. Det var en medelklassaga som spreds runt jorden och blev synonymt med beskrivningen av både det rika och jämlika Sverige. Landet där varje människa inte bara skulle få drömma om utan även kunna förvänta sig att få den trygghet och lycka som livet med dessa tre V symboliserade. I bakgrunden fanns också en bred välfärdsstat som togs för given. Ett av världens främsta utbildningssystem som var gratis och öppet för alla. En växande och allt mer omfattande barnomsorg. Sjukvård och äldreomsorg utan privata inslag. Bibliotek och fritidsgårdar i varje stadsdel. Under min uppväxt började detta ideal att utmanas. Välfärdsstatens trygghet började uppfattas som ett hinder för individens frihet. Och det började också ge utslag i politiska beslut. Min generation anklagas ofta för att vara missnöjda för att vi har så höga förväntningar. Men 90-talskrisen skakade om vårt land och öppnade upp dörren för marknadsliberalismens framfart och dess effekter på välfärden. Regeringen Bildt 1991 spelade också en viktig roll för ojämlikhetens och klassklyftornas återkomst. Det var ett förebud om vad som senare skulle komma under Reinfeldt-regeringens långa statsministertid. Talman, jag minns samtalen mina lärare hade med föräldrarna om de nedskärningar som skulle komma i skolan.
Flera år senare sprang min gymnasieklass ut till en ännu mer osäker arbetsmarknad. Till en upphörsbacke till den första egna bostaden. Och mer otrygghet än generationen före oss. Idag ser världen fundamentalt annorlunda ut än för 30 år sedan. Och det gör även Sverige. Många har det kanske bättre rent materiellt, men ojämlikheten har också ökat. Den rikaste tiondelen, och i ännu högre grad den rikaste procenten, och i ännu högre grad den rikaste promillen i Sverige, har dragit ifrån alla andra i väldigt hög grad under 2000-talet. Vi ser detta också globalt. Både miljardärerna och de hemlösa har blivit fler. Att arbeta räcker inte alltid till för att försörja sig eftersom löner och i förlängningen även pensioner är för låga i låglöneyrkena. I USA är det redan så att de allra fattigaste får ta 2 eller 3 jobb för att klara sig. Samtidigt rusar aktieutdelningar och kapitalvinster. Talman, symbolen för lycka må förändras över tid. Men jag är övertygad om att människor alltid strävat efter det. Det kanske inte alltid är tryggheten som är ändamålet, men de möjligheter som medföljer. För ska vi vara fria behöver vi också vara trygga. Det är när skola och utbildning som är kostnadsfri och likvärdig som alla kan få möjlighet att forma sina liv. Det är när vi har rätt till arbete med goda villkor som vi kan leva, resa, bo utan att vara beroende av någon annan eller känna oro för hur månaden ska gå ihop. Det är när rättssystemet fungerar som vi kan vara trygga ute och i våra hem. Det är när det finns en bra föräldraförsäkring och förskola som vi kan ge våra barn en trygg start och samtidigt också återgå i arbetslivet när det väl är dags. Det är när det finns fungerande sjukvård och sjukförsäkring som vi kan känna trygghet om livet skulle ta en annan vändning. Och inte minst planetens överlevnad. För får vi inte stopp på den globala uppvärmningen, krympande skogar och förgiftning av haven, ja, då blir det ingen trygghet kvar. I ett starkare samhälle med minskande klassklyftor kan man arbeta för det liv som man själv vill ha. Skulle något oväntat hända, då är man inte ensam. Då finns samhället där. Vi kan fortsätta där vi var, eller så kan vi börja om. När vi är trygga är vi friare. Men när vi är otrygga så är vi också ofria. Växande ekonomiska och sociala klyftor innebär både ofrihet och otrygghet för alla. Talman, när vi diskuterar politik, då är vi också skyldiga att hantera dagens frågor och samtidigt blicka framåt. Vi behöver hantera den pågående pandemin. Vi behöver också bygga tillbaka bättre när den väl är över. Det gör vi inte genom de skattesänkningar som föreslås här idag. Dessutom är skatter sällan ett ändamål i sig själv. För oss socialdemokrater handlar skattefrågan snarare om utrymme att bygga det starka samhälle där alla kan vara med. Jag välkomnar de höga förväntningarna som människor har på samhället, på politiken och av sig själva. Människor har all rätt att förvänta sig trygghet, jämlikhet, jämställdhet och en ljus framtid. Förväntningar gör att vi utvecklas och förväntningar gör att vi blir bättre. Och även om varken drömmar eller lycka formas av politiska beslut, så är det i den här salen som vi lagstiftar om vilka förutsättningar vi ger människor. För mig handlar den svenska drömmen om möjligheten till ett jämlikt och tryggt samhälle där var och en kan definiera och välja sin egen lycka. Det är vår plikt som folkvalda politiker att möjliggöra just det, både idag och för kommande generationer. Med det sagt, talman, yrkar jag avslag på samtliga reservationer. Tack så mycket. Och nästa talare är Rebecca Le Moine, Miljöpartiet. Varsågod.
Tack, fru talman. Återigen så är jag sist på talarlistan och det har varit roligt och intressant att lyssna till mina kollegor i utskottet i denna debatt. Det är ju debatt om skatt och det har varit lite repliker så jag hoppas att jag får fart på er nu. Jag vill börja med att säga att jag instämmer och uppskattar min föregående talare, Sultan Kaylan, i sitt tal. Men den här debatten inleddes av Moderaternas Kjell Jansson och där tycker vi inte lika är ganska mycket. Kjell Jansson beklagar sig för människor som är beroende av bidrag och som behöver samhällets bidrag för att kunna leva och få ihop sin vardag. Kjell Jansson förargar sig på personer som går i pension för tidigt för att de är utarbetade och kroppen inte håller. Kjell Jansson vill skapa jobb, vilket är oerhört flummigt att vilja skapa jobb, och öka arbetsviljan med ekonomiska incitament. Och Kjell Jansson klankar ner på olika typer av bidrag som vi har byggt upp i vårt välfärdssamhälle. Där kan jag förvisso hålla med dig och återkomma senare i mitt anförande om i vad. Och jag tycker det här är viktiga frågor som tas upp, men jag vill också att vi backar tillbaka några steg och landar i värderingar. Jag ser inte drivkraften för att arbeta och bidra till samhället enbart i ekonomiska incitament. Jag tror inte på det. Jag tror på människans inneboende vilja att göra någonting för andra och för samhället. Och jag har ju sett det inte minst i den ideella sektorn som vi också har hört talas varmt om dess vikt. Människor vill engagera sig i olika frågor. Det kan handla om humanitära frågor, miljöfrågor, naturfrågor med mera. Vi vet ju också som politiker att de flesta som engagerar sig politiskt jobbar utan arvode, utan på sina kvällar och sina helger. Och det är för att vi drivs utan någonting, vi vill göra någonting oavsett om vi får betalt eller inte. Så därför tror jag att det inte är ekonomin eller hur mycket vi får på saldot i slutet av månaden som avgör hur mycket vi brinner för någonting. Det kommer inifrån. Så är det då vi värderar. När jag möter en medmänniska så möter jag en medmänniska. Jag ser inte en robot som jag tänker att du måste jobba längre, du måste jobba hårdare. Jag ser inte arbetstimmar utan jag ser en medmänniska som jag värderar. Jag värderar tid. Jag värderar de små sakerna i livet. Jag värderar min familj. Jag värderar tiden med mina vänner. Jag värderar återhämtning. Jag värderar rekreation. Jag värderar naturen. Jag är ofta ute i naturen och ser skogen, inte bara för alla träd, utan som ett ekosystem och som liv i sig. Så jag värderar inte bara kubikmeter när jag vistas i naturen. Kubikmeter och massa ved till exempel. Men där kan man ha olika grundsyn. Den före detta finansministern Anders Borg har ju kanske visat vad han värderar när han åker på troféjakt i Afrika och skjuter utrotningshotade djur. Då kan man ta med sig de här elefantfötterna hem och ha som papperskorg. Det är en annan typ av grundvärdering som jag inte delar. Men de här värderingarna är ju ändå det som ligger till grund för hur vi sedan politiskt agerar. Och det avspeglar sig också i den här debatten. Och i skatter i stort. Kjell Janssons förslag på hur vi ska komma till rätta med det här, det är ju en RUT-reform. Och det är ju ett förklätt bidragssystem för de som redan är välställda. Och det gynnar faktiskt inte heller de utomlandsfödda kvinnor som Kjell Jansson säger sig vilja värna. Och jag uppskattar Liberalernas ledamot Gula Avcis markering mot att vi faktiskt inte kan ställa grupper mot grupper i det här. Jag instämmer till fullo. Men jag vill också komplettera med en annan dimension. Och det är ju, vi kan inte ställa aktieägare mot arbetare. Vi kan inte ställa arbetsgivare mot arbetstagare. Och jag tror inte på den här trickling down-ekonomin som vi har byggt upp våran syn på arbete utifrån. Centerpartiets ledamot går upp och vill undervisa i en snabbkurs i nationalekonomi och försvarar stolt borttagandet av en skatt på de som tjänar allra mest i samhället, värnskatten.
Det är bortom min förståelse. Och medan vi ändå då ska försöka undervisa varandra i ekonomi så vill jag bara påpeka ännu en gång att det här med ekonomisk tillväxt är varken önskvärt eller realistiskt i längden eftersom att det faktiskt mäts exponentiellt. Och biolog som jag är, växer någonting exponentiellt i naturen eller i biologin så hänvisar vi till cancer för det är det det handlar om. Så med en planet så är det inte möjligt eller önskvärt att ha en ekonomi som ska öka mer än vad själva planeten har bärförmåga till. Fru talman, jag hoppas att det framgår tydligt att jag inte tror på den här nyliberalismen som verkligen genomsyrar vår debatt och i stort vår politik numera. Jag tror inte på den som avreglerar kapitalismens destruktiva mekanismer, för det är det som driver på ojämlikheten och samtidigt effektivt utarmar vårt ekosystem, planeten. Jag håller med Kjell Jansson på en punkt och det är att visst skulle vi kunna förenkla de här systemen. Så varför inte införa en basinkomst? Så mycket lättare. Jag och Miljöpartiet driver en statlig offentlig utredning för att få mer svar på hur det skulle kunna genomföras. I Miljöpartiet så instämmer vi också med Centerpartiet i den gröna skatteväxlingen. Jag tror på det att vi ska använda skattesystemet för att driva bort från det som är dåligt och mot det som vi uppskattar eller som är bra. Så vi vill sänka skatten på inkomst och öka skatten på det som är miljöförstörande. Vi vill också minska den normala arbetstiden, en reform som samtliga partier var överens om för 50 år sedan, men sedan dess har vi inte vågat göra någonting med den. Och det är just för att vi värderar tid och engagemang, som jag också har hört från Kristdemokraternas ledamot, engagemanget och det ideella deltagandet i samhället. Det tror vi på. Och vi vill också se till att komma till bukt med den här skeva beskattningen. Vi har ju idag otroligt höga skatter på arbete, men otroligt låga skatter på kapital. Och det säger ju någonting om vad vi värderar. Vi värderar inte hårt arbete, vi värderar den som föds rik, eller den som spekulerar, eller den som har tur. Och där skiljer vi oss som sagt rejält åt. Så med det sagt så vill jag yrka bidrag till utskottets betänkande. Tack för talman. Tack så mycket. Och på anförandet har Alireza Akhondi, Centerpartiet, begärt replik. Varsågod. Fru talman, tack Rebecca Le Moine för omnämnandet i talarstolen. Jag uppmärksammade att Rebecca Le Moine sökte en replik, så jag tänkte att ja, varför inte? Det är alltid bra att vara lite alert. Fru talman, jag är väldigt glad att vi debatterar skatter och inte biologi. Och jag vill passa på och påminna Rebecca Le Moine att Miljöpartiet de facto sitter i regering. Det verkar vara en liten detalj som Rebecca Le Moine har förbisett i sitt engagemang. Miljöpartiet har ju varit med och avskaffat värnskatten. Det är viktigt att komma ihåg. Sen är det ju som så att vi vet ju rent ekonomiska teorier att minskade skattetryck på arbete genererar både tillväxt men också resurser till välfärden. Resurser som vi kan använda i den gröna omställning som måste ske här och nu för att vi ska kunna nå de klimatmål som Miljöpartiet och Centerpartiet tycker är oerhört viktiga. Jag vill passa på avslutningsvis fråga Rebecca Le Moine vad Miljöpartiets alternativ är
med tanke på att ni ändå sitter i regering på de verktyg och departement som jobbar med att försöka nå klimatmålen. Tack, fru talman. Tack så mycket. Rebecca Le Moine, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Får jag vara så förskämd och påminna om att mitt efternamn är Le Moine, så vet vi det. Ja, det är klart att mitt parti är en del av regeringen och Centern och Liberalerna är en del av januariavtalet. Däremot så tror inte jag på munkavel. Jag tror att det är viktigt för demokratin och för alla som följer debatten att man vet var partierna står. Annars så kan vi ju delegera hela det politiska samtalet till Stefan Löfven och det ser inte jag som någonting som vitaliserar och driver demokratin framåt. Utan vi är en del av regeringen, men jag är inte minister utan jag är riksdagsledamot och jag är inkryssad för de åsikter och den politik som jag driver. Och det har ju varit min förhoppning att fortsätta kunna göra det hela den här mandatperioden. Så det ser inte jag som ett hinder att säga vad jag och Miljöpartiet står för. Och i regering då så är det såklart där vi får försöka trycka på och förändra med de verktyg som finns. Och det gör vi i varje förhandling, i varje rum så tjatar vi kring de här värdena, miljövärdena till exempel, och höjer budgeten och satsningarna på natursatsningar. Vi kämpar för den gröna skatteväxlingen, att den ska genomföras med så stor effekt som möjligt för natur och de miljömål som vi har fattat gemensamt i riksdagen. Så att det ena står inte emot det andra. Jag är riksdagsledamot och vi är en del av regeringen och där verkar vi också i alla förhandlingar som vi är en del av. Tack så mycket och jag ber om ursäkt för fel uttal av namnet. Jag ska skärpa mig. Då går ordet till Alireza Akhondi i Centerpartiet. Varsågod. Tack fru talman. Jag vill även jag be om ursäkt till Rebecca Le Moine för felaktig uttal. Det här med efternamn är inte alldeles enkelt alla gånger. Det vet jag av egen erfarenhet. Men jag vill ändå passa på att säga att Rebecca Le Moine inte svarade på min fråga. Jag har hört den här typen av argumentation tidigare från miljöpartister. Men svaret och lösningarna på vad alternativet skulle kunna tänkas vara, det lyser som alltid med sin frånvaro. Med tanke på hur vårt samhälle ser ut och de utmaningar som vi står inför, så blir det i alla fall för mig, med min liberala kompass som ledstjärna, väldigt problematiskt att försöka förstå hur Rebecca Le Moine resonerar kring att man ska ta bort begreppet tillväxt, att det i sig skulle vara skadligt. Och eftersom vi ändå debatterar skatter så vill jag ju alltså på riktigt veta hur Miljöpartiet ser på att vi ska kunna ha ett välfärdssamhälle där vi tar ansvar för liksom de svaga i samhället, ändå kan ha en välfärd utan att liksom på något sätt hamna i en situation där det blir min horisont bakåtsträvande. Jag får inte riktigt ihop det så att säga i min roll. Så tack fru talman och tack Rebecca Le Moine. Tack så mycket och då var det slutreplik för Rebecca Le Moine. Varsågod. Ja, tack snälla och gudgärna. Jo men såklart så har vi tänkt igenom detta och när vi kritiserar tillväxt som begrepp, vi kan ju sluta med att ha det som ett politiskt mål och se ekonomin, precis som föregående talare nämnde, som ett verktyg att nå de egentliga målen. Så vad är egentligen då våran uppgift? Vad är det som är viktigt för oss alla? Jo, men det tror jag vi kan enas om. Det är ju någonstans en välfärd och livskvalitet inom planetens enda gräns som vi då överskred i förrgår. Och igår hade vi en debatt om punktskatter och där hoppas jag att jag också gjorde det tydligt att Miljöpartiet, vi har en rad olika förslag på hur man kan höja just uttaget av naturresurser. Idag är ju det i princip gratis.
Och det ses ju som någonting vi ska borra upp och skövla och sen göra om till någonting mer användbart, för det är det som skapar jobb. Och det är ju en fel syn i grunden på naturen, menar jag. Att vi ska snabbt göra oss av och göra om med detta. Så det där måste vi beskatta mer. Men sen då i framtiden, om vi nu är så positiva till teknikutveckling och IT-lösningar, som jag också tror att vi alla är, hur kan man då samtidigt vilja skapa jobb för sakens skull? Det är det jag tycker är väldigt flummigt. Och då är frågan, hur gör vi för att återigen kunna beskatta värdet? Ja, ska man inte då tänka sig beskatta arbete även som robotar genomför i framtiden? Det är en ny tanke som vi faktiskt bör överväga och fundera på. Så att vi inte skapar ett klassamhälle där de som har automatiserad arbetskraft och robotar kommer lättare undan, till exempel. Men också använda den här gröna skatteväxlingen som jag ändå också tror att vi är överens om, som just ett verktyg att växla fokus på. Tack. Tack. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat och vi återgår till talarlistan, och nu ska Kjell Jansson, Moderaterna, hålla sitt anförande. Tack, fru talman. Ska jag klargöra det här med reservation? Naturligtvis står jag bakom alla moderata reservationer, men jag yrkar på reservation 1 under inkomstskatt. Tack, fru talman. Tack för det. Då finns det inga fler talare anmälda på talarlistan till skatteutskottets betänkande 18, inkomstskatt. Är debatten därmed avslutad?